Anders, vad gör du? Ja, vi tog en liten fin harr här på andra kasten med djuret. Djuret? Jajamän, leverera. Bunden av? Markus Hoffman. Vad fiskade du med innan? Ja, det var någon köpt muddle. Nej, klinkhammer. Men? Det gav ingenting. Vi släpper den här då.
tagen på djuret som nu får simma hem. Thank you.